Welcome, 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 ladies and gentlemen. Welcome to Judisk Kultur I Sverige och Konstakademin. My name is Lizzie Scheja. I'm the director of Judisk Kultur I Sverige. And we are very happy to present for you the second program in the series Om Minne, which happens to be on Yom HaShoah, on the Holocaust Memorial Day, not the 27th of January, the international one, but the one that was decided upon decades ago. It has to do with the uprising of the Warsaw Ghetto, and which we commemorate today. So Om Minne is dedicated to that event and to the Holocaust survivors who are with us this evening. Hannes Meidahl and Gabriel Itkes Snop are the curators of this series, and they did a wonderful job last time, Om Gud, and as I said, this is the second one, and the third one will be held in May, Om Kärlek. So I'm going to leave the stage just with some logistics. The program is about 2 hours long with an intermission, a short intermission, after which you are welcome to stay with us for a little reception. And we have a fantastic lineup this evening. We have, of course, Hannah Rice is here, Charlotta Larsson, Jenny Tunedal. We have Sorin Massifi and Jessica Sandén, Philip Sandén, Ukon, and Jakob Kellerman is going to join us a bit later. And I think by that I mentioned everyone, Hannes and Gabriel are also with us. So I wish you all a meaningful evening, and we'll see you in the intermission. Thank you. Tack så mycket, Lissi. Där var den. Varmt välkomna säger också vi till detta som alltså är den andra av våra kvällar i vår. För en dryg månad sedan så handlade det, som Lissi sa, om Gud. Och då medverkade bland annat Jon Fosse och Leif Zern, Ann Jäderlund, Stina Ekblad och Sara Mannheimer. Kvällens program handlar alltså om minne. Och vår önskan är fortfarande att utifrån våra respektive verksamhetsområden som skådespelare respektive poet, och med utgångspunkt i ett specifikt och skamlöst stort ämne, låta poesin och teatern mötas. Från början hade vi tänkt att ämnet och rubriken för den här kvällen inte skulle vara minne utan motsatsen, glömska. Närmare bestämt glömskan som en grundläggande del i all konstnärlig verksamhet. För att kunna skapa, för att kunna skriva, för att kunna spela måste man glömma. Man måste glömma sig själv, sitt ego, sina tvivel. Man måste glömma föregångarna och man måste glömma publiken och läsaren. Det viktiga är nuet och närvaron, textens och föreställningens. Att vi ändå landade i minne som rubrik och ämne för kvällen beror på att glömskan är helt beroende av minnet. Det är ofrånkomligt. Om jag svär över att jag glömt bort koden till bankkortet eller att ringa mamma eller att hämta tvätten från tvättstugan beror det på att det var något jag ju skulle ha kommit ihåg. Glömska är också bara avsaknaden av minne. Minne som inte fungerar som man vill. De definierar varandra. Men att minne blev kvällens tema har förstås, som Lisse nämnde, också att göra med dagens datum och att det sammanfaller med Yom HaShoah, som alltså är en av flera minnesdagar över förintelsens offer. Och det speciella med den här minnesdagen är ju att den hålls i anslutning till årsdagen av upproret i Warszawas ghetto då det inleddes, och att det alltså också är en minnesdag över motståndet, det på en gång dödsdömda och avgörande motståndet. För vad var det de slogs för, de här unga männen och kvinnorna i gettot? De var ju komplett och fullständigt underlägsna. Som Marek Edelman, en av ledarna för upproret, ständigt kom att upprepa: vi visste ju alla att vi skulle dö. Vad det kom an på var att dö på ett sätt som vi själva valt. Att dö, kan man säga, för att någon åtminstone skulle minnas att man levt och gjort allt för att ta tillbaka det liv man berövats.
I den judiska traditionen så finns det en väldigt bra bild för minnets och glömskans beroende av varandra, deras intrasladhet. Att man inte kan säga det ena utan att tänka det andra. Om de bägge ljusen på sabbatsbordet under fredagskvällen säger man att det ena står för Zachor och det andra för Shamor. Zachor ve Shamor. Det betyder att minnas och att upprätthålla. Det handlar om två slags påbud. Man ska minnas sabbaten och därmed skapelsen av världen och all skapande verksamhet egentligen. Och man ska minnas träldomen och det 400-åriga slaveriet. Och man ska minnas befrielsen från detta. Men man ska inte bara minnas. Man ska också göra, handla. Man ska vara i nuet, skapa i nuet, agera i nuet, utföra sina dagsrutiner, upprätthålla ritualerna, lishmor. I nästa led också, inte vara så upptagen av det som varit, glömma för att kunna leva. I Talmud talas det om att dessa bägge ord, zachor, att minnas, och shamor, upprätthålla, ursprungligen uttalades samtidigt av en liksom sluddrande gud. En gud som låter förstå att varje minnesarbete också är ett arbete med glömska. Att detta att minnas inte bara handlar om att utplåna utan också om att vårda och ge plats åt glömskan. Så det blir alltså en kväll om både glömska och minne. Till delad ägnad Yom HaShoah och minnet av förintelsen. Till delar med fokus på helt andra aspekter av minne. Upplägget för kvällen är i korta drag som följer. Det är två akter på en knapp timme vardera. Ukon, Ulf Karl-Olof Nilsson, inleder med en reflektion som ger oss en idéhistorisk ingång till olika former av minne och glömska. Därpå läser Sorin Masifi och Hanna Reis för oss ur sin senaste respektive kommande diktsamling. Och som avslutning på första kvällen kommer Hannes säga några ord med utgångspunkt i hans arbete med pjäsen Vår klass härom året. Och efter en kort bensträckare på 10 minuter inleds kvällens andra akt med att Charlotta Larsson framför ett stycke ur Jenny Tunedals och Kristina Ossonidis pjäs Kungmor. Det följs av ett samtal med utgångspunkt i pjäsen mellan Jenny och Ukon. Och sen kommer Gabriel att berätta lite om sin nyskrivna pjäs Murbruk. Och vi kommer också, som de allra första i världen, få höra ett utdrag ur pjäsen med Jessica och Filip Sandén. Kvällen avslutas med att gitarristen Jakob Kellerman framför ett stycke som lånat sin titel från den judiska minnesbönen Jiskor, hebreiska för minne. Okej, då sätter vi igång. Ulf Karl-Olof Nilsson är poet, författare, litteraturkritiker och psykoanalytiker. För ett par år sedan skrev han en bok som heter, eller kom han ut med en bok som heter Glömskans bibliotek, som handlar om demens och litteratur och kopplingarna däremellan. I höst utkommer han med sin första poesibok på 12 år med den tjusiga titeln Jag är ingen mördare. Han har väldigt länge varit en omistlig och rolig och helt central röst i den svenska litteraturen. En poet och intellektuell som många läst och desto fler kommer att göra. Och nu ska han ge oss en liten föreläsning på temat minne. Ulf. Jag börjar med att gå åt helt fel håll här. Så. Ja, god afton. Vad fint att få vara här. Jag har skrivit en text om minne, poesi, demens och lite annat. Kyrkofader Augustinus skriver så här: jag vet mycket väl vad tid är, men om någon frågar mig vet jag det inte. Vi skulle mycket väl kunna byta ut ordet tid mot andra substantiv som vi till synes tar för givna, exempelvis minne. Alltså, jag vet mycket väl vad ett minne är, men om någon frågar mig vet jag inte. En anledning till det är att vi befinner oss inuti det vi pratar om, eller åtminstone själva den potentiella minnesproduktionen, flödet av perception.
I ett brev till Wilhelm Flies skriver Sigmund Freud, citat: medvetande och minne utesluter varandra, slutcitat. Det är ganska självklart faktiskt. Vi kan inte minnas någonting medan vi upplever det. Minnet förutsätter en slags distans. Men sinnesorganens fortlöpande intryck blir erfarenheter och sorteras till hågkomster. Eller då minns vi dem inte alls. Antingen för att de var för känsliga, för motsägelsefulla, för traumatiska för att komma ihåg. Då trängs de bort. Alternativt att de var för betydelselösa, att de försvinner i medvetandeströmmen. Allt kan man helt enkelt inte komma ihåg. Det är konstigt nog svårt att veta om man glömt något för att det var för viktigt eller för oviktigt. Låt mig ge ett exempel på hur ett minne blir till. Jag är medveten om att detta är en fullkomligt absurd sak att ge exempel på eftersom allt är potentiella minnen. Men just därför. Mina barn är små. Vi har talat om Rom och att vi ska åka dit på semester. När vi har landat och åker taxi genom staden mot hotellet frågar då en helt liten gosse: var är Rom? Jag pekar då ut genom taxifönstret och säger: allt det här är Rom. Vi är inuti Rom. Men gossen var inte nöjd med svaret. Vad då inuti, tycktes han undra och önskade ett mer specifikt svar. Och till sist pekade jag mot någon historisk byggnad. Jag tror faktiskt att det var den helt oansenliga klockstapeln på kyrkan Santa Maria Trastevere. Och så sa jag: där är Rom. Svaret var ett slags skämt givetvis, där själva poängen var att jag skulle ha kunnat pekat exakt var som helst utan att jag hade haft fel. Och ännu roligare blev det eftersom fyraåringen bredvid mig inte kunde förstå hur rolig jag var. Men han blev nöjd med svaret och denna ordväxling blev ett slags minne, åtminstone för mig. Jag kommer alltså ihåg att jag mycket väl visste vad Rom var, men när någon frågade mig kunde jag inte ha fel. Rom kunde ligga vart jag än pekade, medan jag befann mig inuti själva saken. Men eftersom en sak inte kan vara vad som helst utan att förlora sin betydelse, så visste jag inte vad Rom var. Det här är ett exempel på vad det innebär att befinna sig inuti det man försöker beskriva. Som att beskriva sin röst med sin röst. Eller att beskriva musik med musik. Eller som att be ett foster att inifrån moderlivet peka på sin mor. Och det är exakt det jag gör nu. När jag ger ett exempel på hur ett minne kan bli till befinner jag mig inuti en minnesproduktion eftersom allt jag säger och gör kan vara framtida minnen. Det är som att vara drabbad av akut närsynthet. Att vara allt för nära det objekt man ska beskriva. Två saker som tveklöst har med minne att göra är staden Rom samt det tillstånd vi kallar demens. Sigmund Freud älskade Rom medan James Joyce hatade staden. För Freud blev Rom ett slags arkeologisk metafor för det psykoanalytiska minnesarbetet. Psykoanalytikern skulle likt en arkeolog konstruera en historisk verklighet utifrån funna fragment av barndomsminnen. Joyce å sin sida skriver, citat: Rom påminner mig om en man som lever på att visa upp sin mormors lik för turister. Men vi ska inte glömma att om man översätter Joyce till tyska så blir det Freud. Och vi ska inte glömma heller att Rom från andra hållet blir mor.
Demens å sin sida kallas ibland för die Krankheit des Vergessens, alltså glömskans sjukdom. Vi skulle kunna säga att den sjuka lever i ett slags pågående presens. När vi blir dementa slutar vi minnas för att vi är för upptagna av vårt nu. Men det paradoxala är att detta presens ändå är styrt av det tidigare livet. Det är som om spår och fragment ur levnaden hela tiden är aktuella och skymmer verkligheten. På ett sätt så badar den dementa i sitt förflutna. Ursäkta om jag uttrycker mig svårt, men jag tror att det är sant. Det är för att den demente inte kan glömma som det förflutna är närvarande. En vän beskrev sin far som tomtedement. Det var den perfekta demensen. Fadern satt på ett demensboende och sa: jag vet inte ens vad jag är, men jag är glad hela tiden. Det är ett exempel, tror jag, på hur någon helt och hållet befinner sig i sin upplevelse och inte kan se upplevelsens förutsättningar. Jacques Roubaud är född 1932, fransk poet, matematiker och minnesteoretiker. Hans sorgediktsamling Quelque chose noir finns utgiven på svenska som Någonting svart. 2016 publicerade han boken Poétique remarque, som har undertiteln Poésie, mémoire, nombre, temps, rythme, contrainte, forme, etc. Den består av en stor mängd aforismliknande anteckningar. En av aforismerna lyder så här: en dikt säger inte jag är, utan är och jag. Ett mycket kryptiskt påstående, kan tyckas, som han heller inte förklarar närmare. Vad betyder det? För mig visar det på det synkrona, den synkrona sidan hos litteraturen, i motsats till den diakrona, textens aspekt av samtidighet, synkronicitet. När man läser en viss typ av dikt, oftast en kort dikt, så läser man inte nödvändigtvis en rad i taget, utan liksom alla rader på en och samma gång. Om vi översätter detta resonemang till musik, så läser vi inte dikten som om det vore en melodi där en ton följer på en annan, utan vi läser dikten som om den vore ett ackord, flera toner på samma gång. Om vi översätter resonemanget till konst, så innebär det att betrakta hela boksidan, hela texten, som en bild. Jag menar, vad är det som säger att vi nödvändigtvis måste läsa en bokstav i taget, en rad i taget? Alla bokstäver står faktiskt där på en och samma gång. Det psykologiska tillstånd som påminner mest om det synkrona, vill jag härmed hävda, är demens. På Freuds val mellan medvetande och minne så väljer den dement att leva i samtiden i en extrem men ändå partiell verklighetsupplevelse. En annan aforism av Roubaud lyder: poesi säger ingenting, poesi säger. Poesi skulle alltså kunna vara att befinna sig i själva verbet, i säger, inte i objektet för verbet, även om detta objekt är ingenting. På det sättet tror jag att en dement knappast skulle säga jag känner mig så tom. Snarare skulle den dementa gestalta denna tomhet. Vi ska ju snart få höra Charlotta Larsson läsa ur Jenny Tunedal och Kristina Ossonidis pjäs Kung Mor, en pjäs som utspelar sig på ett demensboende. Vid ett tillfälle säger karaktären Kung Mor så här, citat: jag ser inget när jag läser i böckerna,
Men jag har lärt mig utan till att säga att jag har ett namn, en bostadsort, en befattning som mor, dotter, härförare i ett tröstlöst krig. Slutcitat. Att tala som man citerar ur ett manus, är inte det att vara just i utsägelseakten utan kontakt med innehållet i vad man säger? Ungefär som chatt, GPT och artificiell intelligens som följer sina logaritmer och liksom bara kan citera. Men också, och det är måhända det som är det besvärande, också på liknande sätt som vilken talande människa som helst i begynnelsen. Eftersom vi alla lärde oss tala genom att härma, exempelvis våra föräldrar. Det är såklart så vi lär oss ett språk, genom att härma. Ett exempel. När jag åkte på handbollsresa till Helsingfors som 12-åring så tränade jag och några andra i laget in fraser på finska utan till som vi rabblade upp utan att alls förstå dem. Vi ville skoja givetvis. Vi ville att folk skulle tro att vi kunde prata finska. Jag kan fortfarande flera fraser med, det tycker jag fortfarande, väldigt roliga ord som till exempel taskolampo, ficklampo, och grillitikko, grillpinne. Är inte det ett härligt ord, grillitikko? Jag tänker på det ordet varenda gång jag grillar. Fraserna betydde ingenting alls, men icke desto mindre så stannade de i minnet. Här är två aforistiska remark ytterligare av Robot som jag tycker vi kan ställa mot varandra. Poesin är språkets minne. Och poesi är språkets egen namn. Poesi som språkets egen namn och minne således. Jacques Robot säger så här i en intervju, citat. Det finns ett band mellan poesi, minne och språk. Genom alla dessa år har jag letat efter sättet som poesin är språkets minne på. Poesin i ett språk memorerar saker i det språket som täcker över språkets ursprung och på samma gång föregriper språkets utveckling. Poesins roll är ofta att gå mot fantasin, mot framtiden. Och så det här med namnet. Vi har en tendens att glömma just namn. I vardagslivets psykopatologi har Freud ett helt kapitel om just namnglömska. Vi skulle knappast glömma en preposition eller ett pronomen. Varför glömmer vi just namnen? Jo, för att namnet pekar ut det specifika istället för att som ordet bara vara en del i ett nät av betydelser. Tänk på vad som är den egentliga skillnaden mellan ett vanligt ord och ett namn. Namn skrivs med versal och när vi översätter så översätter vi allt utom namnen. Men på tåget hit idag så tänkte jag också att det skulle kunna vara tvärtom. Att namnen är det sista som lämnar oss. Det är lätt att tänka sig en person på ett demensboende vars hela livsvärld till sist består av ett namn eller två. I själva verket tror jag att i den glömska Freud talar om, alltså felhandlingens glömska, men också den glömska som finns inbakad i det neurotiska symptomet, så får det utpekade objektet just status av namn. Det vanliga ordet blir så att säga ett namn. Det är därför vi tappar bort det. För spindelfobikern är en spindel, inte bara en insekt bland andra insekter,
Och ordet spindel, det är inte bara ett vanligt ord. Spindeln träder fram bland allt annat. Spindeln blir speciell och ordet spindel har därmed blivit uppgraderat till namn. En liknande uppgradering av ett vanligt substantiv finns i Kung Mor. Pjäsen utspelar sig som sagt på demensboende och innehåller karaktärerna dagen och natten, som alltså är det gängse uttrycket för på sjukhus för dag- och nattpersonalen. God morgon, säger man till patienterna. Det är jag som är dagen idag. Så här skriver Jacques Robaud i sin minnesroman La Boucle, citat. När jag hittade ett förtätat minne i mitt sinne så skrev jag ner det. Men när jag skrev ner det så förlorade jag minnet. Nå, jag förlorade inte helt och hållet. Men när jag letade upp minnet igen hittade jag endast det jag hade skrivit. Det är precis när man är på stranden och plockar upp en vacker sten ur vattnet och sedan torkar det upp. Och det är salt på stenen och den är inte vacker längre. Det är förstört. Lysten, ljuset är borta. Med minnen är det likadant. Genom att arbeta på det här sättet förstör jag minnet. Icke desto mindre är såklart inte bara den boken utan mycket litteratur i allmänhet just ett minnesarbete. Här finns alltså en annan paradox. Litteratur är å ena sidan en minnesframställare, en minnesframkallare. Med litteratur kan man leta fram minnen, arbeta med dem. Men samtidigt så förskjuter, förändrar, rent av förstör litteraturen minnet. Vi kan skriva ner någonting för att komma ihåg det. Men när vi har skrivit ner det behöver vi inte tänka på det längre. Människan är expert på att förlägga sina minnen utanför sin egen hjärna. Nu för tiden behöver vi inte ens komma ihåg folks telefonnummer. Telefonen minns de åt oss. Men just eftersom telefonen minns åt oss kan vi glömma. Det är som om människan skaffat sig en enorm extern hjärnprotes. Låt oss kalla den för internet. Som både hjälper oss att komma ihåg saker och får oss att glömma. En enda mäktig fras stod på Lars Noréns dödsannons. Att minnas är en handling. Och det är sant. Att minnas kan vara medvetet, ritualiserat, institutionaliserat, rent av en plikt. Ett slags arbete man åtar sig. Som att hålla minnesdagar exempelvis. Som för det judiska upproret i Warszawa-gettot som inleddes 19 april 1943. Men det är också sant att minnet sköter sig självt. Vi kan visserligen delvis bestämma vad vi kommer ihåg och inte, men bara delvis. Ibland glömmer vi saker vi vill glömma, ibland glömmer vi det vi inte vill glömma. Ja, vad är ett minne egentligen? Man blir nästan galen när man försöker tänka på det. Eller vad ska vi kalla det? Kanske hemmablind, eftersom man befinner sig mitt i det och tar det för givet trots att man inte vet vad det är. Det är ungefär som den historia som David Foster Wallace, den amerikanske författaren, drar i This is Water. En historia om två unga fiskar som möter en äldre fisk. Och den äldre fisken säger: God morgon pojkar, härligt vatten idag. Lovely water today. De unga fiskarna nickar. Men när de kommit en bit bort säger den ena till den andra: What the hell is water? Så. Tack så mycket. Tusen tack, Ulf. Nu över till poesin. Den nästa poesin och nästa gäst. Sorin Masifi är poet och bibliotekarie.
Hon utkom med sin första bok, Staten, systrarna, dikten, förra året på Norstedts. Det är en bok som minns, sörjer och besjunger förlusten av ett land och en kultur. Eller kanske det spärrade tillträdet till detta land och denna kultur. Men det är också en bok som samtidigt sörjer och besjunger förlusten av en nära familjemedlem. Det djupt intima och för alltid definierande bandet till denna. Boken har nominerats till en rad olika priser och det är ju den hon nu ska läsa. Välkommen upp, Sorin. Varje dag skriver hon brev. Varje dag vidrör hon blombladen och jorden. Varje dag undrar hon när, hur och om. Varje dag lyssnade hon på Sura Taha. Fixerad vid samtalet mellan Moses och Gud. Fixerad vid rösten och den specifika frågan om rädsla som en sönderklippt röd tråd utspridd här och där. Moses. Han måste ha varit rädd när han sattes i korgen. Han måste ha varit rädd när han slog ihjäl en människa. Han måste ha varit rädd när han flydde. Han måste ha varit rädd när han hörde Guds röst. Han måste ha varit rädd när käppen förvandlades till orm. Han måste ha varit rädd när han gick till farao. Fixerad vid rädslan, rösten och Guds beskaffenhet. Något som aldrig tidigare har hörts. Vilken sorts röst är det? En natt när ingen av oss kunde somna kom hon in till oss. Vi låg bredvid varandra och pratade och hon sa: Tänk när Moses närmade sig elden och hörde rösten i den mörka dalen. Tänk när han hörde Gud säga: Moses, jag är Gud, världarnas herre. Vilken sorts röst är det? Hur kan man höra den? Kanske kan den föreställas som en bild. Kanske kan den enbart föreställas som något annat. Det är själva verket så mycket i den här berättelsen som är hisnande. Vi andades in doften av hennes hår och lyssnade. Vi lyssnade med en omslutande tystnad, tätt ihop som vore vi i en kropp med tre hjärtan. Sådana nätter var hon annorlunda. Sådana nätter fanns inga spår av det andra. Allt var bortskalat. Kvar fanns bara kärnan. Tanken svindlade i oss. Ja, tänk att tala med Gud som vore han runt hörnet. Och om man följer rösten, var hamnar man då? Vi sövade i mörker och tystnad som tre frågor av kött och blod. Varför talade Gud själv med Moses? Varför skickade han ingen ängel? Där blev tyst en lång stund och sen sa hon: Det är en mycket bra fråga och fler finns att ställa, framförallt om rädsla. Men vad hände sen? Vad svarade Gud, frågade jag, orolig för att hon inte skulle berätta färdigt. Hon sträckte upp armarna ovanför huvudet tills fingrarna bildade en topp. Därefter lät hon armar och händer sjunka snabbt. Hon sa: Berget rasade samman, så han fick inte se Gud. För Gud sa: Se på berget. Om det står kvar där det står, ska du få se mig. Men berget stod inte kvar. När Gud visade sig för berget krossades det till en grushög. Hon sa: Jag tänker ofta på varför Moses ställde frågan. Den känns både begriplig och obegriplig. Och vad hade hänt om han hade fått se Gud? Hade han ramlat och slagit i huvudet? Hade han fått en hjärnskada och kanske sen afasi? Han hade redan språksvårigheter. Det var ju därför han bad Gud att lösa hans tungas band. Hon försjönk i tystnad och sa sen: Gud går inte att föreställa sig, går inte, men något i en försöker ändå.
begravningen. Den dagen himmelen klarblå. Den dagen begynnande grönska. Spröda knoppar i april. Den dagen begravde vi dig. Allt utanför mig var förskonat från din död. När vi återvände från din begravning tänkte jag på Hassan Khairi. Jag vet inte varför. Kanske för att bara vidden av ett så stort svek kunde fånga ditt svek. Jorden täcker ditt ansikte bortom beröring. Alla dina saker är kvar. Ditt rum, din basketboll, din fiol, dina kläder, dina skjortor, dina skivor, dina böcker, din keps, din klocka. Det finns en sorts skönhet som föregår katastroferna precis innan det sker. Det första som försvinner är rösten. Som stygn syr sin egen mun så talar jag inte, häller ut mig ur min egen knäskål. Därefter gör det ont när ljuset kommer tillbaka. Slutligen gör det något med kroppen. Ibland gick jag till basketplanen som om du ännu var där. Det går inte att förklara hur hjärnan klippte in dig, att jag faktiskt såg dig där. Det går inte att förklara hur hjärnan intalade sig saker. Om Gud vill, tänkte jag. Om du, Gud, vill. Slutligen blev jag stum också inför Gud. De dödas signalement är det de tar med sig. Undan för undan måste minnet släppa. Det går inte att motstå. Jag vet det nu. En genetiskt betingad förlust går inte att mäta. Strypt av min egen saknad. Tack. Tusen tack, Sorin. Hanna Reis, en kritikerhyllad poet, hon är författare till 3 diktböcker och senast en uppburen roman med titeln Där var du, större än bokstäverna som bildar ditt namn. Ikväll kommer hon läsa från en bok som kommer ut nästa år. En sonettkrans. Boken har titeln Samma mamma. Ja, är det här bra? Jag ska bara säga, om det är någon som inte är bekant med sonettkransens som form, att det är en krans med 15 sonetter där den sista raden i den ena blir den första raden i nästa, och sen är den sista dikten är alla första raderna från de tidigare dikterna. Ja. Nu kör jag. Jag kanske skulle ha lite vatten här. Tack. Tack. Nu känns det som om orden inte duger. Klarvaken och snart är klockan 5. Vill skriva men koncentrationen suger. Och någonting känns konstigt i mitt hem. Jag har gjort allt förutom just att sova, för jag vill inte drömma mer om dig. Min sömlöshet blir äntligen en gåva när drömmarna är ute efter mig.
Jag tänkte mig att dikten kan ge svar. Öppna upp det drömmarna har spärrat. Spänna ut bilden av dig som jag har. Och hjälpa mig att minnas det jag vill. Men jag är rädd att minnet är för ärrat. Det språk jag har kan aldrig räcka till. Det språk jag har kan aldrig räcka till. Jag kunde bli så arg när jag var yngre. För att jag inte ville, men nu vill. Och inlärningen nu känns mycket tyngre. De skrattade åt dig där i Kroatien. För att din serbiska var så passé. Och jag minns ingenting av min som vuxen. När jag vill ha burek på något café. Du får hjälpa mig när jag beställer. Och allt jag minns från hemspråkskursen är att vi fick äta juggekarameller. Hur kan jag prata när jag inte duger? Hur kan jag be när rösten inte bär? Jag vänder mig till dikten, men den ljuger. Jag vänder mig till dikten, men den ljuger. Och du som aldrig läste poesi, kanske därför du som Freddy Krueger i drömmen skrämmer mig att låta bli. Fast en gång minns jag faktiskt att du frågade varför jag inte skriver mer om dig. Och någonstans i mig tände det en låga, för du var eposet som byggde mig. Jag kanske borde gjort det när du levde, men det är inte alltid jag som styr. Förlustfylld skyller på min ADHD. Och nu har hjärnan voltat sedan april, en centrifug av ord som gör mig yr. Den tar mig inte längre dit jag vill. Den tar mig inte längre dit jag vill. Vägen som jag går på är raserad. Sprucken som jag var i Silent Hill. Den referensen kanske är daterad. Men var du inte som från en sån rulle, typ Alien eller Terminator 1. Stark på sätt som jag så gärna skulle, om arvet gick att välja på något sätt. Man märkte det i allting som du gjorde. Du måste nästan fötts med ett sånt driv. Att göra allt man tänker att man borde. Tänk våra positioner här på jorden. Du som rände runt och räddade liv. Och jag som alltid klamrat fast vid orden. Och jag som alltid klamrat fast vid orden. Nu känns det som jag hänger i en tråd. På 100 meters fallhöjd över jorden. Och jag vill ringa dig och be om råd. Hur kunde du behålla den där glöden? Hur kunde du vara så pass full av liv? I år gick du en boxningsmatch mot döden. Försvara dig mot kulor med en kniv. Din hårda yta såg oändlig ut, men en gång fick jag dig att erkänna att du grät i bilen utanför akuten. Min gåva kanske var att kunna skaka rädslan ut ur djupet där den satt. En läggning du var bäst på att bejaka. En läggning du var bäst på att bejaka. Jag menar inte sexualitet, men då och då så tänker jag tillbaka på den där dagen typ 2003. Du hade hittat brev under madrassen. Jag hade ingen plan att komma ut, var kär i någon från laget eller klassen och tvingades att erkänna till slut. Du sörjde dina barnbarn den där dagen. Du aldrig skulle kunna få av mig, men du hann prata med min son i magen. En enda gång fick du säga de orden. Du viskade att mormor älskar dig. Nu känner jag mig ensammast på jorden. Nu känner jag mig ensammast på jorden. Jag älskar dig, men du är inte här. Känns meningslöst att skriva ner de orden. Men jag hörde en låt om just det där. Att sorg är kärlek, fast från andra hållet. Man blir så generös med sitt förlåt. Och älskar lättare genom det sållet. För man ser allting från ett efteråt. Att sörja är någonting som hör till livet. Och älska gör man bäst när man är död. Det gör att skrivandet känns överdrivet. Jag är väl rädd att mitt liv blir en vaka och dikten aldrig lånar mig sitt stöd, för jag kan inte skriva dig tillbaka. För jag kan inte skriva dig tillbaka, som om du satt och väntade någonstans, men ändå är jag dum nog att försöka att binda mina minnen i en krans. Jag hatar att jag har så svårt att minnas allting som hände innan du blev sjuk, men någonstans måste den historien finnas. Om vem du var när du fick vara mjuk. Älskade vin men rörde bara rött. Du gjorde världens bästa gibanitsa. Du dansade i timmar, aldrig trött. Du undrar, har du läst någon rolig bok? Du ljög om att du inte gillar pizza. Du brukar fråga hur jag blev så klok.
Du brukar fråga hur jag blev så klok. Jag fattar att det gjorde dig förvånad. Som tonåring var jag nog mest ett ok. Det kändes länge som min tid var lånad. Jag såg aldrig mig själv ens nå till 30. Trodde du skulle överleva mig. På ett sätt var det något jag hade rätt i. För jag begravde halva mig med dig. Du hann inte ens se mig bli förälder. Det känns som jag blev utsatt för ett rån. Någon stal min glädje över att bli äldre. Men djupt i mig så brinner än min flamma. Folk frågar mig vad jag har fått det från. Jag svarar att jag fick det från min mamma. Mitt leende och mina ögonbryn. Jag kan se alla sätt som vi är samma. Min blick, det känns som om vi delar syn. Men jag har svårt att tro att du är nära. Som alla säger, hon är alltid här. Så därför känns det stort för mig att bära spår av dig i människan jag är. Jag älskar det som om det vore nog, trots att det känns som jag är själv i världen, som jag blev utan riktning när du dog. Som om jag är ett tåg utan ett lok, men du han ger mig dina tyngsta värden. Det kan man inte lära från en bok. I nästan 30 år var du modellen, lika barnsligt omogen som klok. Jag tänker på din humor sent om kvällen. Ibland känns just det jobbigast av allt. Att bara jag ska minnas det interna, allt vi sa och skämten framför allt. Nu fast utan publik här i min hjärna. Värdelöst när jag är ensam kvar. Mitt liv känns som en vits utan en punchline. Jag ropar fast jag aldrig mer får svar. Utan ditt skratt känns livet meningslöst. Men jag får låtsas som att det är fine om allt detta visar sig vara lönlöst. Så hoppas jag, mamma, att du förlåter. Du vet jag hade gjort allt som behövts om jag på något sätt kunde få dig åter. Om jag på något sätt kunde byta med dig. Jag hade haft så svårt att låta bli. Även om det vore själviskt av mig. Ju yngre desto större tragedi. Gud vad dikten blivit deprimerande. Jag låter som Ruth Meyers sista brev. Lider för det finns så mycket lidande. Och oavsett vem av oss som fick stanna så skulle världen vara lite skev. I slutändan så gör det väl detsamma. En dikt kan bara vara tomma ord. En dikt kan aldrig ersätta en mamma och fylla ut ditt tomrum på vår jord. En dikt kan inte korsa den där gränsen. En dikt kan inte nå dig där du är. Och nu ju mer jag skriver dikten känns den som om den nästan håller oss isär. Vår kommunikation var mer än tal, trots att vi alltid hade lätt att snacka, trots alla långa telefonsamtal. Att vara tyst blir nästan religiöst. För allt det har jag bara dig att tacka. Det viktiga jag ärvt av dig är ordlöst. Så varför är jag fast i denna dikt? Som sorgen är en gåta som kan bli löst. Som skrivandet fungerar som en bikt. Där texten slutar, slutar ingen saknad. Hur lyckat jag än binder upp min krans. Och efter sista raden bara tystnad. Så var ska jag ta vägen någonstans? Var fan ska jag nu rikta all min smärta? Vad fyllde dikten ens för någon funktion? Den bara fläkte upp mitt lilla hjärta. Det enda jag har lärt är att det suger. Att sagan om dig aldrig blir fiktion. Nu känns det som om orden inte duger. Det språk jag har kan aldrig räcka till. Jag vänder mig till dikten, men den ljuger. Den tar mig inte längre dit jag vill. Och jag som alltid klamrat fast vid orden, en läggning du var bäst på att bejaka. Nu känner jag mig ensammast på jorden, för jag kan inte skriva dig tillbaka. Du brukar fråga hur jag blev så klok. Jag svarar att jag fick det från min mamma. Det kan man inte lära från en bok. Och om allt detta visar sig vara lönlöst i slutändan så gör det väl detsamma. Det viktiga jag ärvt av dig är ordlöst. Hanna, sista gästen innan paus är min kollega Hannes. Så över till dig, vår klass. Jag
Abram Baker flyttade till Amerika 1937. I Polen blev kvar min farfar Chaim och min morfar Jakob. Min farmor Ruja och min mormor Feiga. Min pappa Shlomo och min mamma Esterka. Mina bröder Chaimek, Itzio och Kubek. Och mina systrar Leitsha, Fronia och Fania. Mina morbröder Mendel, Josef, Shaul, Reiser, David och Shmuel. Och mina mostrar Hanna, Sara, Hinda, Deborah, Molly och Gigi. Mina farbröder Isak, Akiva, Yasha, Zelig, Benek och Shimon. Och mina fastrar Rahela, Lea, Miriam, Zelda, Gittel och Hodel. Mina kusiner Shmulek, Moniek, Janek, David, Orek, Veush, Adash och Elek. Och Zusha, Raika, Frimtsha, Itka, Tola, Genja, Malcha, Sonja, Jadja och Dunia. Alla har de blivit brända till döds i en lada av polackerna. Av hela min stora familj är jag ensam kvar. Uppräkningen av alla dessa namn är, som Gabriel nämnde inledningsvis, hämtad ur den polska dramatiken Tadeusz Slobodianics pjäs Vår klass. Stycket bygger på verkliga händelser och utgår från massakern i den lilla staden Jedwabne i nordöstra Polen den 10 juli 1941, då stadens judiska befolkning förnedrades, torterades och till sist brändes inne i en lada av sina polska grannar. I Teater Galeasens föreställning för 10 år sedan så var det jag som uttalade de 54 namnen. Min roll, rabbinen Abram Baker, född Pekars, har då just efter krigsslutet fått reda på vad som hänt i hans hemstad och skriver från sin trygga tillvaro i Amerika ett brev till den polska regeringen. Brevet förblev obesvarat och massmordet trängdes aktivt bort ur det nationella medvetandet. I 60 år löd historieskrivningen att förövarna var tyska nazister. Och det var också vad som stod på den av kommunisterna resta minnesstenen i utkanten av stan. Först 2001, när den polsk-judiska amerikanska historikern Jan T. Gross publicerade sin bok Neighbors, The Destruction of the Jewish Community in Jedwabne, blev sanningen känd. Boken utlöste en intensiv och smärtsam debatt i Polen om vilka som under andra världskriget var offer och vilka som var förövare, om skuld och om skam, om minne och om glömska. När Gabriel och jag valde om minne som rubrik för ett av våra program, och det dessutom visade sig att kvällen skulle sammanfalla med Yom HaShoah, så kom jag att tänka på Vår klass och Jedwabne igen, och alldeles särskilt på alla dessa namn. Och det märkliga var, insåg jag, att jag 10 år senare faktiskt fortfarande kommer ihåg dem. När en pjäs är nedlagd så brukar man ju annars glömma replikerna ganska snabbt för att lämna plats åt nya. Ukon berättade i sitt inledningsanförande om namnglömska, om Freuds tankar om namnet som utpekare av det specifika. Paradoxalt nog så tror jag att i det här fallet är det just det specifika som gör att jag minns dem. Som skådespelare i pjäsen var jag nämligen angelägen om att inte, som scenanvisningen föreslog, läsa upp namnen i brevet innantill. Själva memorerandet, i vanliga fall den närmast mekaniska delen av skådespelarens arbete, tycktes mig den här gången fyllt med mening. Namnen som verklighetens Abraham skrivit ner och som jag i rollen tog i min mun hade alla tillhört människor som levt och förintats. Jag såg det som min främsta uppgift att komma ihåg varje enskilt namn i exakt rätt ordning. Ge det ansikte, klang och färg. Att uttala namnen som en besvärjelse mot glömskan. Den unge rabbinen på andra sidan Atlanten var inte själv med vid massaken. Ändå var han, både i den historiska verkligheten och på scenen, inte bara en förtvivlad åklagare utan också berättare och sanningsvittne. I det komplicerade samspelet mellan då och nu,
mellan verklighet och fiktion har teatern kanske en alldeles särskild potential att gestalta minnet. En föreställning kan ju ibland få oss att både identifiera oss med de som framställs och reflektera över hur vi själva skulle agera under vissa givna omständigheter. Få då att bli nu. Förvandla scenen inte bara till ögonblickets spelplats utan även minnets. När vi för 10 år sedan spelade vår klass fanns många fler överlevare än idag fortfarande i livet. Den uppgift som Abram Baker tog på sig, att hålla själva minnet vid liv, blir förstås för varje år som går allt viktigare. Inte minst i vår tid när de politiska skamgränserna ständigt förflyttas, språket förgiftas, sanningen, också specifikt om det som hände i ett Babne, återigen förvanskas och förnekas. Slutakkordet i vår klass är trots allt optimistiskt. Ur minnet växer hopp. Med samma pedantiska noggrannhet som den unge Abraham räknade upp namnen på sina mördade släktingar radar nu den åldrade rabbinen med oförställd stolthet och glädje upp namnen på alla i sin växande familj. Jag känner igen mig i den pjäsens gamle Abraham. Jag minns min mammas moster Hankas 90-årsdag. 1945 var hon den enda överlevande i sin stora tjeckiska släkt. Tyfussjuk i koncentrationslägret Theresienstadt hade hon ensam undkommit vidare deportering österut. Min danska mormor Lottes bror Arthur träffade henne i lägret och förälskade sig. De vita bussarna förde honom efter befrielsen hem till Danmark, varefter han genast reste genom det krigshärjade Europa för att återfinna henne. Nu på sin 90-årsdag satt Hanka i Köpenhamn, omgiven av en stor skara barn, barnbarn och barnbarnsbarn. När solen gick ner ikväll så inleddes högtidlighållandet av 80-årsdagen av upproret i Warszawas getto och minnesdagen över förintelsens offer. Men förintelsens fulla omfattning kan förstås inte förstås genom de miljoner och åter miljoner liv som släcktes. Också alla de liv som i förlängningen aldrig fick bli till måste vägas in. Lika angelägen som jag på scenen i pjäsens inledande uppräkning av de förintade släktingarna varit om att ge röst åt minnet, lika mån var jag därför om att i slutscenen gestalta det mirakulösa hoppets än längre namnkatalog. Mina älskade söner, Isak, Jakob, David och Sam. Och mina älskade döttrar, Dora, Till och Hanna. Mina förträffliga svärdöttrar, Daryl, Zelda, Gina och Judy. Och mina utmärkta svärsöner, Joe, Mickey och Adam. Mina älskade manliga barnbarn. Abraham, Percy, Thomas, Dave, Jake, Joseph, John, Ben, Simon, Sam, Ezra, Ilja, Zelig, Buster, Al, Alan, Moses, Jack, Mark, Dirk, Gary, Elliot, Dick, Tom, Noel, Gordon, Larry, Teddy och Bill. Och mina älskade kvinnliga barnbarn. Debbie, Lea, Miriam, Molly, Eva, Diana, Dorothy, Sonja, Esther, Faye, Ann, Adela, Linda, Rita och Dora. Mina älskade barnbarnsbarn. Abram, Jacob, Lester, Ivan och Omar, tvillingarna Cho och Cheng. Älskade flickebarn, Sara, Lilly, Dora, Ann, Sonja och Li. Och så den allra mest älskade, filuren Ben John, som brukade spela på klarinett för sin farmor. Som för hans morfar Ben John spelade för mig när jag lämnade vår stad för att resa till Amerika. En av fjolårets mest uppmärksammade teaterföreställningar var Kung Mor på Galeasen, skriven av dramatikern Kristina Ossonidis och poeten Jenny Tunedal. Pjäsen utgår från Tunedals diktbok Rosor, skador, en bok om en mor som försvinner allt längre in i glömskan.
Titelrollen, kungmor, som har glömt det mesta men tycks veta allt, spelades av Charlotta Larsson som på ett förbluffande sätt lyckades skapa ett sceniskt rum inne i själva glömskan. Nu ska vi få möta henne igen. Varsågod, Charlotta. Tack. Det är ju framförallt kungmor som pratar, men hon pratar oftast med sin dotter. Jag läser lite också av dotterns repliker. Jag tror att ni kommer uppfatta när jag byter. Jag har klippt och klistrat fullkomligt brutalt i Kristinas och Jennys pjäs. Så det är ingen monolog det här egentligen, utan jag har liksom plockat bara så här godbitar. En kommunal vårdinrättning i utkanten av tillvaron. Mamma. Mamma. Att minnas är makt. Glöm inte det. Du är inte instängd här. Vi är inte instängda här. Minns du huset? Minns du trädgården? Minns du regnet? Hästarna? Minns du rymden utanför? Ljuset? Hur tysta den gjorde att allt blev till ett enda innanför? Minns du svagheten? Innan vi hamnade här, instängda. Den fanns väl, men vi hade glömt att tänka på den. Jag ser inget när jag läser i böckerna. Men jag har lärt mig utan till att säga att jag har ett namn. En bostadsort, en befattning som mor, dotter här förar i ett gammalt tröstlöst krig. Men jag vet inte vem som frågar. Frågar du efter mig hela tiden? Gör hon? Jag kanske ska ringa henne. Alla klarar sig. Eller ingen. Det är väl uppenbart. Klart som glas. Korvspad. Äggskal. Räkornas genomskinliga skinn. Hörde du inte att jag också vill gå? Mamma, minns du vad du heter? Jag har så att säga förlorat mig själv. De döda är inte mindre levande, det är bara det vi måste komma ihåg. Det är fel natt jag tänker på hela tiden, eller fel kärlek. Jag förväxlar vår ensamhet. Skulle vi minnas, eller skulle vi glömma? Det går inte. Det går ju inte, det kommer och går. Alla dör och dör hela tiden. Och att alla ska behöva komma hit också. Alla döda. Jag har redan fullt upp. Få ingenting att hända. Få det, är du snäll. Då kan vi sitta här och titta ut genom ett fönster. Mamma, ett minne. Ett enda minne. Det är ju inte helt utplånat. Mamma, minns du mitt namn? Det är klart jag minns. Mamma, kärleken. Den här kärleken. Minns du kärleken? Nej. Jag bara sitter här och vet ingenting. Förtvivlad, världsfrånvarande. Hur ska jag kunna gå ut i korridoren? Vad är det för mening? Vad är det för mening med att glömma allt om man vet att man ska dö sedan? Inte vet jag. Som ett fängelsestraff. Som jag bäddat hela livet. Och vem bäddar nu, min säng eller någon annans? Varför är den här? Jag kan se den, ja, men varför måste jag ligga i den?
Om jag kunde få ett minimum av ordning. Dimma inuti eller på ögonen. Var spelar mindre roll. Dag ut och in. Om jag kunde minnas vilket. Var jag sover. Det rimmar på längtan. Jag önskar att jag vore min mor. Den kapabla, obevekliga. Om jag bara vore hon. Men det är för sent. Hon är död och jag har flyttat utomlands. Jag minns att jag hade ett hem. Ett barn, ett liv. Jag minns att jag vaknade och att jag inte behövde de där limpsmörgåsarna. Jag var liten och min hand var stark. Jag minns inte dig, det kan jag inte. Inte nu. Jag minns din röst. Och jag minns ordet kärlek. Nej. Nej. Hon är redan i bilen i glömskan. I den lugnande grönskan. Det sårande och brännande hos ödemarken. Träden färdas i hög hastighet och det är jag som kör. Och sjunger. Vi sjunger. Och nu ser jag varför flammorna är mörka. Puts väck alla gamla tråkigheter. Att minnas var lika tråkigt som att vara barn om eftermiddagarna. Jag har det på ett annat sätt. Eller vi. När man inte har sin svanhand kvar. Vi stod på gården i hettan. Det minns jag nu. Jag vill ta av mig mina händer. Denna otäcka, otäcka kropp. Tack så mycket, Charlotta. Alldeles strax så vill jag hälsa den ena av pjäsens två författare, Jenny Tunnedal, på scen tillsammans med Ulf, som ni ju redan har träffat. Bara några korta ord om Jenny. Hon är från början poet, författare till 6 diktsamlingar, även förläggare. Väldigt inflytelserik gestalt, skulle jag säga, på den svenska poesiscenen. Betydelsefull. Hennes senaste bok heter Dröm, baby, dröm. Men boken som alltså ligger till grund för Kung Mor, Rosor och skador, den föregående. Välkomna. Hej Jenny. Hej Ulf. Ja, jag tänkte att du kanske bara, eller du kan väl berätta lite om pjäsen och liksom hur den har blivit till och hur du och Kristina har jobbat med den. Mm. Ska göra det. Det var speciellt att återse Kung Mor här nu för mig. Kung Mor uppstod för att faktiskt, vi hade ett samtal, jag och Kristina och en kollega till oss, som handlade om att vi tyckte på något sätt att det ofta blev svårt när personer med minnesförlust skulle skildras på teater. Och så sa den tredje personen, men kan inte ni göra det tillsammans då? Du har ju skrivit en diktsamling, Rosor skador. Och Rosor skador är då en diktsamling som på ett sätt likt alla mina böcker, men mer än någon annan av dem, handlar om minnesförlust och demens. Och den gestaltar en sorts, ja, en mor- och dotterrelation i förblandning och sönderfall. Och så började vi arbeta med den här pjäsen, och det var
Först var det väldigt skräckinjagande för mig att gå tillbaka in i Rosors gator faktiskt. Det var svårt. Det var en svår plats att återvända till. Men Kristina Ossinidis, som ju är en erfaren och kunnig dramatiker, hon satte liksom igång. Hon förde också in... Jag hade använt mig av King Lear inuti Rosors gator. Det finns ett parti där som utgår från kung Lear och från tanken på att kung Lear kanske var en dement gestalt. Och det Kristina la till nu med kung Mor, det var bland annat, men en stor sak hon la till, det var bakanterna av Euripides. Just det, just det. Mm. Och det blev liksom en väg framåt. Och det var också en ganska hård läsning hon gjorde av Rosors gator, kan man ju säga. För bakanterna är ju en pjäs där en mor råkar döda sitt barn för att hon inte känner igen det barnet. Mm. Mm. Ja, ja. Ja. Var det ett svar, kanske? Ja, precis det jag ville ha. Ja. Bra. Du, jag tänkte att jag hoppar in här i pjäsen och så citerar jag några grejer. Och det var intressant att se, för att de citat jag har är ju väldigt lika de som Charlotta läste också. Så ni kommer att känna igen dem, tror jag. Och så jag citerar dem, så får du säga lite grann om, ja, du får säga vad du vill, det du kommer att tänka på. Ja, ska vi börja med kärlek eller ska vi börja med död? Du får välja. Jag tycker vi börjar med kärlek. Ja, spara det andra till sist. Med. Jag vågar inte säga det bästa. Okej, då citerar jag här. Dottern säger så här: den tar bort allt utom kärleken, den här sjukdomen. Den finns, den kommer alltid att finnas kvar. Minns du mitt namn? Kung Mor säger: det är klart jag minns. Dottern säger: kärleken, minns du kärleken? Kung Mor svarar: nej. Går det att säga någonting om... Det är också, jag tänker att på baksidan av boken så står det här på slutet. Det är väldigt fint skrivet. Kung Mor är en pjäs om minne och glömska. Vad händer om vi glömmer den vi älskar? Om vi slutar att känna igen oss själva och varandra? Mm. Det är väl en väldigt bra fråga. Ja. Alltså den där repliken om att det finns en sjukdom som tar bort allt utom kärleken. Det är faktiskt, jag tänker ju ofta att nästan allt jag skriver är bara citat eller saker. Jag har inget jag har tänkt själv. Men det minns jag att jag tänkte en dag. Ja, alltså, ja, själv. Att jag tänkte, det här är en mycket speciell situation. Och det enda vi har kvar är kärleken. Då hade min mamma hade liksom också, tror jag, förlorat sitt tal i det skedet, mycket av sin rörlighet. Hon visste inte vem jag var. Hon visste att jag var någon hon tyckte om. Hon hade verkligen ingen aning om att hon kunde inte benämna min position korrekt, men samtidigt kunde hon ju det. Ja. Alltså, ja, just det, ja. Det fanns ju ändå kvar. Ja. Och det kändes som, vad ska man säga? Ja, men kärleken är ju oförstörbar, men den kan ju också vara ibland kännas oanvändbar när situationen är för krånglig. Ja. Tänkte på det när jag lyssnade på Hannas sonettkrans, att sen kommer ju också döden som kan göra att kärleken känns ännu mer oanvändbar på ett sätt man inte anar när man ändå står kvar i den där konstiga situationen med den förvirrade människan. Ja. Och sen tror jag, jag menar, samtidigt så Margit Duras har ju skrivit någonstans ordet kärlek finns, och det är alltid, jag har alltid undrat över den raden, jag har alltid tyckt om den. Ja. Är den hoppingivande eller är den också lite fasansfull på något sätt, att tänka på att kärlek är ett ord? Ja. Så jag tror också att... vad är skillnaden helt enkelt mellan att känna att man skulle kunna säga kärlek finns,
Ja. Eller ordet kärlek finns. Precis. Precis. Och det är väl det jag tänker att mamman inte minns, kanske. Nej. Alltså att det är någonting där. Ja. Mammans kungmor. Ja. Den man skulle kunna tänka sig att alltså, å ena sidan att ett namn liksom skulle kunna vara någonting som, vad ska man, som man fäster kärleken på. Alltså, det ger liksom kärlek någon form av riktning. Och samtidigt tänker man, alltså, som det ju på sätt och vis blir här då, att okej, namnet är borta, men jag känner stark kärlek. Mm. Precis. Så, det är en slags... Freud talar ju om liksom fritt flytande ångest. Man skulle kunna tänka sig att det är en slags fritt flytande kärlek som inte har, som har förlorat sitt tidigare objekt. Jag tänker också att kärlek har med namn att göra. Kärlek kräver ett namn på ett sätt. Medan till exempel inte sex kräver ett namn. Det är därför som porrstjärnor byter namn hela tiden. Om ni visste det. Jag vet inte. Tror jag. Ja. Har jag hört att de gör så att, ja. Så. Ja. Ja. Jag vet, jag minns att min pappa blev nämligen också sjuk i demens. Jag har ju liksom levt det här länge och han var sjuk ännu längre än min mamma. Men han bestämde sig för att jag var hans bror. Mm. Och det tänkte jag var också ett sätt att liksom placera mig i en, men nu när du sa sex, i en sorts perfekt position. Mm. Där jag var en ung kvinna, han var en äldre man. Men om jag var hans bror så kunde vi också älska varandra så mycket utan att det kunde uppstå något komplicerat. Ja. Ja. Den här människan är mycket, mycket bekant. Ja. Jag tycker mycket om henne. Mm. Men... Mm. Ja. Men det är väl också det som kanske lockar mig att skriva om demens, som jag nog inte bara ska sitta och lämna ut mina föräldrar. Att det finns ett element av poesi och av förväxlingstragedi inbyggt i själva tillståndet. Så att det är, jag menar, jag har ju skrivit om det för att det också har haft så enormt stort inflytande på mitt liv. Men det finns också en stark litterär kraft, skulle jag säga, i demensen. Ja, ja. Ja, det vet ju du. Du har skrivit en bok om det. Ja, men jag tänker det är en slags litterär stil. Mm. Som jag tänker att... som till exempel har med som ju också Charlotta läste, alltså med citerandet. Alltså man, det är väldigt svårt att veta vad som är uttalspositionen. Alltså om så här, är det någon som liksom, du pratar, men citerar du någon annan, eller är det du som pratar? På sätt och vis blir det ju kongenialt också, eftersom på sätt och vis så är ju en skådespelare eller skådespelare någon som lär sig någonting utan till. Alltså det är inte ens egen text. Man har lärt sig den utan till och gjort den till sig själv. Så jag tänker när någon säger citerar du bara, så är ju, tänker jag, den raden också, det skulle också kunna vara riktad till skådespelerskan. Ja. Så ja. Är det du som pratar nu, eller är det din roll? Jag menar, vilket också där det dementa talet, tror jag, åtminstone delvis fungerar på det sättet. Det osäkrar uttalspositionen helt enkelt. Och det är ett tal som, jag menar, allt vi säger nu handlar om att bekräfta ett narrativ som redan finns om vilka vi är och varför vi sitter här. Och det dementa talet är ju ofta ett tal som inte längre alls har de funktionerna, för att alla de har gått sönder. Den som talar har ingen aning om riktigt vem han är eller hon och varför hon sitter där, och är inte heller intresserad i första hand av att bekräfta det eller arbeta med utsagor på ett sånt sätt. Och då blir helt andra saker möjliga att säga, och ofta mycket intressantare saker, vill jag säga. Ja. Poetiskt intressanta utsagor. Hur mycket, eller jag vet inte om det går att säga, men liksom dels i Rosorskador och i Kungmor, hur mycket är
Om man får fråga så. Men hur mycket är liksom konkret hämtat ur, alltså från demensboendet? Är det liksom ordagranna repliker som du har plockat därifrån? Och... mer i Rosors skador skulle jag säga än i Kung Mor. Kung Mor blev en sorts vidarebeskrivning, vidareskrivning. Men absolut en hel del. Och jag menar allt det här med dagen och natten. Ja. Det är ju direkt hämtat ur verkligheten. Pärmarna står på nattens kontor. Ja, just det. Jag menar så. Och, men också många poetiska bilder som liksom låter så absurda och vackra. Det är ju personer som har sagt ja. Till mig. Ja, men det är helt uppenbart att vissa grejer kan man helt enkelt inte komma på. Nej, de är för bra. Som så här, det precis. Är bara... precis. Precis. Det på sätt och vis är det också intressant för att i, jag menar, i det arbetet, om jag tänker att åtminstone delvis så har arbetet gått till att du har suttit där hos din far och hos din mor, framförallt din mor, och liksom lyssnat. Det är ju också, det vill säga citerat. Mm. Alltså det vill säga att du jobbar dement. Mm. Alltså, stilen är, alltså, ja. Arbetssättet är demensens. Ja, men jag ville ju göra ett allvarligt försök att skriva inifrån någonting. Att inte bara beskriva den dementa föräldern som ett objekt, utan att försöka komma så nära som det går. Mm. Att använda all den inlevelse som jag kanske inte har, men som jag tror att språket har. Det är det. Mm. I en sån förvirrad och smärtsam situation. Alltså jag tror att språket... jag har ju många föreställningar om vad språket kan. Det är klart att det finns mycket det inte kan, men jag tror att det är ett stort minne som verkligen är möjligt att ta i anspråk för att kunna skriva på platser man annars inte, som jag personligen inte har tillgång till kanske. Ja. Mm. Det kan man tänka grammatiken som ett, ja. Ett långt minne. Ja. Ja. Precis. Du, hinner vi en rad om döden också här. Jag har ju massa grejer här, men jag citerar bara snabbt här. Vad är det för mening med att glömma allt om man ska dö sedan? Och nästa citat här. Men det vanliga är att säga, vad är det för mening med att komma ihåg allt om man ska dö? Mm. Såklart, det kanske. Mm. Och så det här då. Kom ihåg, döden är inte det värsta. Det värsta är att leva utan de döda. Ja, ja. Har du något att säga om det? Det är min åsikt. Nej, men jag tror att de där replikerna handlar ju också om det jag tänker pågår i Kung Mor och det jag tänker pågår, kan pågå i en demenssjukdom. Det är ju just att de döda tränger sig på särskilda sätt. Att man är kanske mer närvarande med de döda än med de levande. Och vad är det för mening med att glömma allt? Glömma de döda och liksom rätta in sig i den här ordningen där de döda är värdelösa och vi har allt liv. Om man ändå ska dö sen. Det, ja, ja. Det är väl ett... vi lever i en konstig ordning. Ja. Ja. Alltså jag tänkte på att vilket är någonting av det underbara i pjäsen, att liksom nästan allting kan liksom peka åt två olika håll typ samtidigt. Och också att en sån fras, alltså att leva utan de döda, alltså det också kan betyda två saker. Å ena sidan, det värsta är att leva utan de döda. Det kan alltså helt enkelt. Det liksom kan ju betyda, det värsta är att sörja de döda. Mm.
Det värsta är att sörja de döda, för de är döda. Och den andra sidan kan man också tänka, det värsta är att leva utan de döda, det är att sluta minnas de döda. Mm. Alltså att glömma de döda, mm. vilket inte är samma sak. Nej. Det, på sätt och vis så det brukar man ju säga ibland att så länge någon minns en så är man ihågkommen. Jag vet inte, det tar ju slut. Men jag tänker på det som det är kanske en jättekonstig sak att säga, men den här läsningen ur vår klass, alltså att det finns ett hopp om en fortsättning. Jag förstår ju att det är så, och det är viktigt, och det är realiteten och det är framtiden. Och det är otroligt viktigt i ett sammanhang där liksom människor har blivit förintade på ett sånt sätt. Och samtidigt vill jag bara gråta ännu mer. För att det är inte nu kommer de nya namnen och liksom stormar, de levandes armé stormar fram över de döda. Det är någonting. Och demensen är ett tillstånd där det inte är så. Nej. Så. Det är liksom, eller hur, det är liksom något slags stillastående. Apropå det ackordet, det är många toner på samma gång. Och det man skulle kunna tänka sig den uppräkningen av levande och döda. Precis. Parallellt. Mm. Där har vi det med. Ja. Men det har ju också, jag menar, den här repliken, jag har så att säga förlorat mig själv. Den är ju hämtad från anteckningarna som Dr. Alzheimer gjorde om den första patienten, Auguste Dieter. Och jag menar, det är ju en fruktansvärd sak naturligtvis. Jag vill ju inte säga här att demens är någon sorts idealtillstånd. Det är ju verkligen att förlora sitt jag. Jag skulle samtidigt vilja hävda att så länge en människa kan säga ich habe mich so sagen verloren, så är man inte helt dement. Nej, man har inte. Det är när man inte kan säga det längre. Då, det är sant. Då är man lost. Det är sant. Det är som när någon kommer in och säger jag tror att jag är paranoid. Mm. Är man inte paranoid. Så sluta aldrig tro att ni är det. Ja. Ska jag? Ja, jag tänkte att du skulle få läsa en dikt ur Dröm, baby, dröm som har med glömska att göra. Så avslutar vi med det. Ja, det var roligt när du frågade om jag hade några dikter som hade med minne och glömska att göra i min nya bok. Det pågår fortfarande. Alla hade nämligen det att göra. Ja. Den oanvändbara kunskapen faller av likt en gammal kappa av läder. Vissa saker är ojämförliga. Den ytterst röda skära på insidan som inte är någons ros. Inte kärlekens ledsna hand. Äpplets längtan att falla. Det finns ingen metod för att längta om du är död. Jag har ingen metod för handen. Olika stora himlar finns inte. Olika stora avstånd till marken. Äpplet innehåller kinden. Stjärnan innehåller en strålande sol som liknar ett ansikte. Så du arbete. Betrakta minnet av handen som metod. Betrakta minnet av kärleken som metod för kärleken. Ditt ansiktes saknad. Saknad är skal. Tack. Tack så mycket Jenny och Ulf, och tack också för att vi fick höra en dikt uppläst av dig. Nu ska Gabriel säga några ord om pjäsen Murbruk. Ja, och innan dess så vill jag också säga att vi börjar närma oss slutet på den här väldigt
intrycksrika kvällen. Jag känner mig själv, som säkert många av er andra, full av olika saker och liksom på väg i försök att sortera dem. Murbruk är en pjäs som jag har skrivit som aldrig har spelats. Den har lästs en gång privat i Hannes Meidals kök tillsammans med de mycket eminenta skådespelarna Filip Sandén och Jessica Sandén. Det är en pjäs om ett tvillingpar i 60-årsåldern som träffas för att umgås. De har inte setts på länge. Förevändningen är att de ska laga en rätt som heter murbruk. Som var en rätt som deras mor lagade till dem när de var små. Vad de själva inte vet är att denna rätt är ett rituellt inslag i Pesach-högtiden. Det är en rätt som består av rivna äpplen och vin och ja, kan bestå av lite olika saker. Russin också i vissa traditioner, mandlar. De träffas alltså helt enkelt för att laga den här rätten och pjäsen består i att de sitter och pratar med varandra och bråkar med varandra en del och diskuterar sin mor och river äpplen ihop. Vad hette det i din dikt, Jenny? Skalet är... saknade skal. Åt det hållet. Välkommen upp. Jag ska ha den lite där också. Och han fixar och grejer. Då så. Jag förstår. Du förstår. Ja. Jag förstår. Men det gläder mig. Men kan vi sätta igång? Vad är det vi ska sätta igång med? Men minns du inte det? Naturligtvis minns jag. Påminn mig. Vi börjar med att kärna ur äpplena. Ska vi kärna ur dem innan vi skalar dem? Men självklart. Men minns du inte vad mamma alltid sa? Skala för Guds skull inte äpplena förrän ni kärnat ur dem. Ja, för Guds skull var kanske inte hennes uttryck. Särskilt från var hon ju inte tanten. Tjusigt! Ja, så, här. Mm. Men vad håller du på med? Jag prövar mina förträffliga tänder. Så gott som nya är de. Kan du göra så här? Kan du göra så här då? Oh. Det är otroliga. Otroliga. Visst är jag. Ja, varför kom du hit egentligen? Om du ännu inte vill vara här. Ja, då vi skulle ju göra murbruk, skulle vi inte? Jo, och precis. Och just det, och vad håller du på? Ja, ingenting. Jag har faktiskt försökt att lista ut när det hände. Uh-huh. Ja, när hon drog igång den här besynnerliga traditionen. Ja, men vad bra. Ja. Men du kanske kommer ihåg, för mig fanns det bara en tid då när hon gjorde det och sen en tid när hon inte gjorde det. Jag tror att det var som ett sorts söndagar. Det minns jag. Gör inte du det också? Att de blev förtjust av att se oss äta och till och med skrattade när vi slickade tallrikarna. Vi rev ju
Vi rev ju allt sammans också. Kommer du ihåg det? Vi turades om att det kunde göra lite ont också. Alltså, blöda. Kanske. Ja, så satt man där då varje eller varannan söndag och tryckte i sig. Minns du det? Minns du det? Hur gott det var. Jag såg till mig fram emot det, längtade efter det när man vaknade på morgonen. Visst var det till middagen vi gjorde det? Nej! Nej, det var innan middagen. Det var därför det kändes som lördagsgodis. Och mammas ögon, och vilka underbara ögon. Hon var så lycklig, kära mamma. Hon var så lugn och nipprig samtidigt. Nu är det murbruksdags, ropade hon. Mm. Visst minns du det? Royal Gal. Och så, hur hon själv... Va? Royal Gala. Jaha, hur hon själv också åt av det där. Hon inte så där avmätt och ointresserad som till vardags med handen om vidan, utan glupskt, till och med grisigt. Så satt vi där alla tre med sockerindränkt äppelsaft rinnande längs mungiporna som en liten bångstyrig sekt. Gravenstein. Ingen fattade ju varför, eller hur? Det var bara något vi skulle göra. Inte ens ordet sa hon något om. Murbruk? Vadå murbruk? Varför kallar hon det så? Varför hette det så? Lilla murbrukshysterika. Ska vi börja? Vadå? Ja. Ja, med murbruket menar du. Ja, jo, det ska vi. Bra. Ja, ge hit några äpplen. Och en plastpåse för skalet, för vi ska väl skala äpplena? Ja, skala och sen kärna ut. Ska vi... Men var det inte tvärtom? Va? Ja, men alltså, jag trodde ordningen var avgörande. Ordnung, bitte! Kan du ge mig en kniv? Ja, de är väldigt slöa, mina knivar. Mm, säger du det? Mm. Men du kan använda den här istället. Uh-huh. Att skala något annat än potatis med en potatisskalare är främmande för mig. Namnet finns ändå av ett skäl. Ja, men du får gärna säga äppelskärare då. Vad kallar du det här då? Ja, det där är väl en ja, jag vet inte. Nej, men det är med den vi ska kärna ur äpplena. Naturligtvis. Och nu vill du förstås veta vad Mordin kallade grunkan. Vadå? Du inbillar dig att hon hade ett namn för denna namnlösa lilla ting. Just att hon, om inte annat, hittat på ett. Vill du höra en historia? Va? En historia bara, en berättelse. Nej, det vill jag inte. Utmärkt! Det är en kortis. Så här. Det var en tid efter att du hade stuckit. Och jag brukade hålla morsans sällskap när hon satt upp i lägenheten och yrade i sin ensamhet. Då och då fick hon ju också besök av någon stackare, och så satt de där tillsammans och sa inte ett knyst till varann. Framåt småtimmarna blev det ofta rätt livat. Det kom över fler sådana som hon, och plötsligt satt de där allihop och skrek på varandra och storgrät, jag vet inte vad. Jäkla fin dag idag egentligen. En av de gångerna sa hon åt mig att jag skulle gå ner i tvättstugan i källaren och vänta på henne tills alla hade gått. Man kunde ju tro att det handlade om att hon ville visa hänsyn, att hon ville skydda mig. Men jag tror mest att hon drabbats av en plötslig rädsla för vad jag skulle kunna säga till folk. Jag gick hur som helst ner när hon bad mig. Hon gick efter och låste om mig. Jag minns inte om jag hade något med mig, serietidning eller en bok eller något sånt. Men något måste det ha varit, för jag minns att tiden gick väldigt snabbt i det där av mögligt vatten, stinkande utrymmet. Alltså, nya skor kanske inte vore så dumt. Plötsligt vaknade jag upp och förstod att det hade gått en hel natt och ingen morsa med nyckel syntes till. Jag började banka som en idiot på dörren, skrika hennes namn allt jag kunde, men ingen kom. Så satt jag där hela dagen, måste ju varit julafton eller något sånt, för ingen granne var nere heller. Jag fick sitta där en bra stund till innan det till slut faktiskt kom en granne med dignande tvättkorg och vred om nyckeln i låset. Han släppte ut mig, jag sprang upp till lägenheten, bankade på dörren som till slut öppnades av en främmande tant. Hon lät meddela att morsan var skitförbannad på mig för att jag rymt hemifrån.
Och att om jag bestämde mig för att komma tillbaka så skulle jag först ta mig ner till torget för att be om ursäkt. Mm, fint, bra. Är du färdig? Ja. Ja. Vem var kvinnan? Vilken? Ja. Hon som var hemma hos mamma och öppnade dörren när du knackade. Jag vet inte, det var väl någon som inte velat fortsätta ner på torget, antar jag. Ja, jag förstår. Gör du? Ja, perfekt förstår jag. Tack, tack. Så det här har du fabricerat ihop. Fabricerat ihop? Ja, du har hittat på. Hur orkar du? Vad menar du? Men hur orkar du leva med dig själv? Ja, jag kämpar på. Tar en dag i sänder. Vet du vad? Vet du vad? Jag kan också historia. Jag kan också berätta en historia. Ja, men vad trevligt det. Om vår mamma till exempel. Den här till exempel. Känner du till den? Berättade hon den någonsin för dig? Du söt, du gullebror. Hon sa aldrig något om någonting. Och allt var ju alltid en dimma med henne. Bakåt, framåt. Det som var. Skumt och grumligt. Men den här historien kom i alla fall ihåg. Kan du den? Men du vet ju inte vad jag pratar om, eller hur? Men då ska jag tala om det. Jag pratar om tjuvarna. Chaperji heter de. Vad så hon kallar dem. Chaperji. Har du hört det ordet någon gång? Har du henne säga det? Hon stötte på dem under kriget. De rörde sig i klungor. Smutsiga, illaluktande, pinnmagra barn med vettskrämda ögon. Så sa hon. Hon sa att de höll till, spejade och spanade vid svarta marknaden. Det var enda stället man kunde köpa mat på. När man gjort sitt inköp hoppade de fram, de små glinen, och kastade sig över den. Stal det man med nöd och näppe införskaffat ur händerna. Men inte bara det, inte bara stal de det, utan ett ögonblicks väntan så satte de tänderna i paketet. De slängde sig till marken med det och bet sig igenom emballaget. Och vet du vad? Vet du vad det fina i kråksången var? Nej. Att ibland var det inte mat man hade köpt. Det här var mamma noga med att påpeka. Det var varken en brödlimpa eller en kålrot, utan något helt annat. Och då låg de där ändå på marken. De smutsiga tjuvglinen med tänderna uppkörda i ens paket. Kravlandes med munnen full av till exempel tvål. Vad tycker du om det? Va? Vet du vad jag tror? Jag tror att mamma var en sån. En sån liten chapers. En tjuvunge. Blir det inte så här varje gång vi ska ses? Att inget händer och det slutar med att man inte längre kommer ihåg varför man skulle träffas. Ja, det var det som jag skulle säga, att inget händer och det slutar med att man inte längre kommer ihåg varför man skulle träffas. Jag kommer mycket väl ihåg varför vi skulle träffas. Det var för murbrukets skull. Jag bjöd dig hit för att laga murbruk tillsammans med mig. Säger du det? Ja, och du gör det bara löjlig. Håller på och håller på som jävla nollställd apparat. Men kära du... Vet du... Vet du vad det mest förödmjukande är? Det ska jag tala om för dig. Det mest förödmjukande är att du genom att göra som du gör bara bekräftar det jag själv hela tiden går och känner. Att jag försvinner för mig själv. Försvinner och förlorar. Ska du gå nu också? Nej, nej, nej. Nej, nej, jag förstår. Gör du? Förstår du verkligen? Det är ju underbart. Jag med. Nu är pjäsen slut. Tack. Stort tack Jessica och Filip, och tack Gabriel att vi fick en glimt in i din nya pjäs. Vår kväll om minne lider mot sitt slut. Nästa gång vi ses, som också är sista gången, blir den 22 maj, och då handlar det som sagt om kärlek. Då så medverkar bland annat Göran Sonnevi, Marie Göransson, Athena Farrokhzad, Martina Montelius, Judith Kiros och Ida Linde. Nu ska Jakob Kellerman få avsluta kvällen med en musikalisk tolkning av minnesbönen Giskor. Ett stycke för sologitarr komponerat särskilt för honom av den israeliske kompositören Daniel Akiva. Jakob åker tidigt imorgon bitti till Tyskland, där han på fredag ska vara solist på en stor konsert med Bielefelder Philharmoniker. Så vi är så tacksamma att du trots det är med oss ikväll, Jakob. Tack.